Vad är på gång, Anders? Jag ska bjuda in en häst till Elitloppet. Spännande. Jag vill invitera till Elitloppet. Oh, tackar, tackar. Välkommen, Mary Kronos. Tack ska du ha. Nu vet jag hur vi ska göra närmsta tiden. Det var jätteroligt att få bjuda in Mary Kronos. Det är en häst som vi har haft på tungan väldigt länge. Och sen, framförallt efter vintern han gjorde i SM och gulddivisionsfinalen här på Solvalla. Och sen nu när han visade med eftertryck i lördags att han är verkligen i världseliten för att stanna. Så mycket trevligt att få kunna få bjuda in Mary Kronos. Svante Båt, nu har du biljetten i din hand. Ja, det har jag verkligen. Hur mår man som tränare då? Ja, men det är skönt. Det är klart att man har haft den förhoppningen hela tiden då man tycker att han var avslutade året väldigt bra. Och jag har varit väldigt nöjd med året också, även om vi inte har vunnit lopp. För ett par dagar sedan så var Mary Kronos två i Paralympiatravet. Med ett par dagars distans, vad säger du om den insatsen? Ja, men den var jättebra och det var ju egentligen helt perfekt. Det var väl bara smolken galoppen där på Örebro, men vi tyckte vi hade logiska förklaringar. Och det viktigaste av allt att han kändes väldigt stark då när galoppen kom, så vi visste att formen satt bra där. Han bidrar med väldigt mycket för han är så komplett som häst. De gånger Erik vill och trycka på knappen från start så är han väldigt startsnabb. Får han ett spår där invändigt så är det inte många hästar om någon som tar en längd på Mary Kronos, tror jag. Och slår Mary Kronos utvändigt, det gör heller inte många hästar i världen. Så att han kan vinna från många olika positioner också. Det visar han ju lördag, så han fungerar i rygg och han kan även göra jobbet utvändigt ledaren. Så att det är nästan en komplett häst skulle jag säga, nu när han har börjat sköta sig. Elitloppet avgörs om mindre än 3 veckor. Hur ser de 3 veckorna ut för er del? Ja, men det var väldigt bra att veta det också i god tid. Nu hade vi naturligtvis inte startat nästa lördag för skojs skull innan dess. Utan man hade förhoppning om en sån här biljett. Och då passade loppet väldigt, väldigt bra i tid, tycker jag. Fältet då, det fortsätter ta form? Ja, det är ett elitlopp. Det är ju ett elitlopp och det ska vara bra. Och det är väldigt bra hästar med nu. Jag hoppas nu att... De gör om och gör rätt också, så vi får hit fransyskan också. Du var två i Elitloppet förra året. Hur pass bra skulle en seger smaka, tycker du? Ja, men det är klart att det skulle sitta väldigt, väldigt fint. Nu var vi två i fjol, men det var med lite konstlade medel. Så att, ja, som sagt, det ska bli otroligt intressant i alla fall. Och jag håller verkligen tummar och tår också att han sköter så skulle komma till en final, för det skulle vara otroligt intressant att se han i heat 2 då. Det blev en ganska händelserik helg sett till hästar som både inbjudna och aktuella. Ja, hur verkligen summerar du den gångna helgen? Ja, det var ju högt och lågt kring mycket. Paralympiatravets final var ju fantastisk och i allt det som pratas om efteråt. Så vi får inte glömma vilket fint lopp Paralympiatravet var. Det var ett underbart lopp att titta på. Och delade på med Rös Seger var ju så elegant och det var vackert i sitt sätt. Och hon är ju förmodligen världens bästa sto. Jag hoppas verkligen att man tänker om att man kommer till Elitloppet. Och så var ju intentionerna efter segern. Vi får se vart det tar väg nu med Erik Raffens överklagan och det, men jag håller alla tummar för att vi får se delade på Murray. Men det är för tidigt att säga någonting om det i alla fall, men vilken häst hon är. Sen var det många hästar bakom både delade på Murray och Mary Kronos i Paralympiatravet som var väldigt bra, som jag givetvis tittar på. Samma även då i Finlandia Aio, där vi fick en överraskande vinnare i Hicko Depo, som jag blev väldigt varm i kroppen av, för det tycker jag travsporten handlar om, att kunna förverkliga någons drömmar kring det här. Och 9 år i Vallack efter Triton Sund helt plötsligt vinner ett försök till ett uttagningslopp till Elitloppet. Det varit jättefint tyckte jag alltihopa. Sen var det många bra prestationer även i Finland som givetvis är nära en Elitloppsplats. Men som sagt, det var mycket högt, mycket lågt.